tror att det handlar om att lära känna människorna bakom råvaran. Liksom. Förstå hur de tänker och laga god och ärlig mat. Jag heter Anders Jonsson och är 41 år gammal och jobbar som kock. Tjena! Alltså att komma ut hit i Jannelunds gård och få se alla fantastiska råvaror och se hur djuren mår och hur bra de har det och vilken harmoni det är på hela gården. Liksom. Jag tänkte plocka lite bonbönor och ärtor. Är det lugnt eller? Det blir ett lugn när man kommer ut hit. Jag älskar det lugnet. När det kommer till råvaror så tycker jag att det är otroligt viktigt att det är framställt på ett hållbart sätt. Man odlar grönsaker utan genvägar och man fiskar hållbart. Och man låter grisar vara grisar. De ska få böka om de vill, de ska inte stå på ett betonggolv. Liksom. Jag tycker att det känns i smaken också. Samvetet är... Jag sover bättre och jag tycker att det blir godare. Anders är ju en kock som jag lärt känna för 4-5 år sedan och jag driver ju en gård här, Jannelunds gård. Och vi fann väl varandra där i liksom passionen för råvarorna och allt som ligger bakom också. Hela idén med den här pop-up-restaurangen som vi kallar för Mull, den uppstod egentligen för ett år sedan ungefär. Att få laga en sån lång meny baserad på 99% av råvarorna härifrån, liksom. Ja, det är unikt. Att fortsätta utvecklas är ju superviktigt. Nyfikenhet, lära sig, aldrig känna sig nöjd. Liksom. Anders matlagningsstil är väldigt enkel. Han utgår ju från råvarorna och det som är speciellt med dem. Och därför han vill ha en relation till både bonden och allt som ligger bakom. Så att han kan liksom låta allt det där föras vidare till tallriken. Ja, men jag har skickat in några gånger till Årets kock och gick vidare 2016. Så det är klart att de blir ett revanschsugen. Har jag 2 bra dagar, lagar jag min mat, då tror jag det kan gå hela vägen. Och vinna Årets kock, först och främst så är det en pojkdröm som går i uppfyllelse. Och sen, jag ska utnyttja den chansen och visa att vi kan bli mycket bättre på att laga hållbarare mat. Jag ska göra allt jag kan för att sprida det budskapet.